Like a Horse ponnylopp för kategori A. Distansen den är 1140 meter och voltstart. Vi kommer att starta Like a Horse ponnylopp om 5 minuter. 5 minuter till start. Snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm a... Vi har start Like a Horse ponnylopp om 3 minuter, 3 minuter till start. Klart. Ett. Två. Kör. Då har vi de 15 ponnyhästarna iväg i Like a Horse ponnylopp. Inifrån är det nummer 1 Bäcklöse Smen som inleder bra den första biten. Tar hand om täten, leder före nummer 3 Hellas Glory Day som dock har problem med travet i nuläget. 6 Troja 2 är uppe som andra då istället. 2 Gransjöns Rex är med som tredje. Där finns också 5 Tyke 2 när ledande ett Bäcklös Men då har varvet kvar till mål. Ifrån tillägg så är det bra fart på nummer 9 Rislas Pion, liksom 10 Highland Cream som har tagit upp i jakten på dem där framme. Sedan är det väldigt bra fart på nummer 14 Gransjöns Candy som har passerat flera av hästarna framför sig och har full fart mot den ledande ett Bäcklös Men som startade på startvolten. Längst bak så hade vi 15 Arita F som inledde med 120 meters tillägg. Men det är nummer 1 Bäcklöse Smen där fram i täten. 2 Gransjöns Rex och 3 Hellas Glory Days där framme. Längre ner nummer 5 Tyke 2. Ute i spåren så är 10 Highland Cream på gång med bra fart. Där Peter M. Andersen som leder Like a Horse ponnylopp när de är ute på den sista bortre långsidan. 2 Gransjöns Rex och Albin Petersson är med där bakom. Den galopperar 10 Highland Cream i kön. Samtidigt så är 14 Gransjöns Candy och Emma Bolinder snart i fatt om där framme redan nu uppe som tredje häst.
I närkamp hade den strax med den ledande nummer 1 Bäcklöse Smen, 14 Gransjöns Candy. Uppe som andra nu, som tredje finns nummer 2 Gransjöns Rex. Sen är det en liten lucka då till klungan där bakom sedan, där bland annat vi hittar nummer 5 Tyke 2, men det är ett Bäcklöse Smen där framme, 14 Gransjöns Candy som andra. Är det dessa två som har en duell där framme med 14 Gransjöns Candy och Emma Bolinder har nu tagit sig förbi ett Bäcklöse Smen som tappade travet och tog sig en kort galopp där bakom. Fortsatt så är det 2 Gransjöns Rex längre ner som finns som tredje. Det är 14 Gransjöns Candy som leder när vi svänger in på upploppet i Like a Horse ponnylopp. Ett Bäcklöse Smen kämpar för att komma tillbaka där bakom. Sedan så är god marginal ned till de övriga. De provar att ta upp jakten där, men de har ju väldigt långt fram till ledaren i nuläget. Ett Bäcklöse Smen finns som andra, provar är en sista gång att närma sig ledaren, men det är 14 Gransjöns Candy som tidigt satte bra fart i detta ponnylopp och var ifatt många av starthästarna. Sedan runder man dem på bort till långsidan och vinner säkert 14 Gransjöns Candy, Emma Bolinder. Där. 2 nummer 8 Emros Kanon och 3 nummer 2 Gransjös Rex. Ordningsföljden 14, 8 och 2. Gransjös Candy är uppfödd av Josefina Aronsson, Emma Boda. Det är stall på Bedas HB som äger Hanna Gustafsson, tränar och Emma Bolinder körde till segern. Här delar Thomas Pettersson från Like a Horse ut hederspris och täcke till segraren. Blir Emma Bolinder som vinner dagens ponnylopp och det tillsammans med 14 Gransjöns Candy. Grattis! Tack! Hur kändes det här? Det kändes jättebra. Ni satte bra fart redan ifrån start, såg jag. Det var full fart ifrån början. Ja. Och hur kändes det under loppet, tyckte du? Ja, det kändes bra och hon var pigg. Så ja. Kändes det som att du hade vunnit loppet redan i sista sväng? Ja, jag kom kapp dem ganska fort. Så då fick jag hoppet att bara smaka på. Vad tycker du hästen har för bra egenskaper? Ja, hon är snäll och lugn. Ja. Räcker långt så. Grattis! Tack! Då segerifilerar nummer 14 Gransjöns Candy och Emma Bolinder.